Hey, wake up. It's your birthday. God morgon. Trevligt sällskap. Jag är inte fredag i morgon. Nej, vad taskig du är. Jo, fredag i morgon. Jag vill ha sång. Nej, du är fredag i morgon. Nu kan vi inte få en sång. Ja. Och det här sällskapet. Jag har paketet. Ja! Jag fick alltså en sån här SUS om jag kan se lite mer ljuset. En tennislänk, eller vad var det? Så fint. Nu börjar man känna sig mogen. Jag undrar om jag ska sminka mig innan frukosten kommer. Är det tråkigt? Nej, gör det. Du kanske. Ska jag? Ja, men gör det. Så vill du öppna ifall de knackar på? Ja, då är det jag. Men då får du säga till innan. Det här är ju då live. Hur gott? Det går oftast väldigt fort som jag har fått den. Nu ser ju ni såklart inte hur det blir. Ja, vad säger du hjärtat? Är du nöjd? Grattis på födelsedagen. Så nu faktiskt jobbet efter att bli bortskämd av min fina, fina pojkvän. Så jag ser ut idag. Så att jag tänker att jag ska jobba nu och sen ska jag möta upp mamma. Då jag möter upp mamsen så vi har shoppat lite. Vad är planen idag då? Vi ska bara mysa och shoppa och äta och mysa. Ja, har det gått helt enkelt. Jag köpte ett par nya jeans som är så fina från Levi's. Och sen får vi se vad resten av dem bjuder på. Absolut, nu är vi på väg till NK. Ja, cool. Vi hörs sen då. Ja. Puss. Nu ska vi gå och käka lite mat på Stråk. Ja. Så det är riktigt mysdag. Okej. Okay. Är du med mina fina skor som jag köpte? Tada! Lite avsnitt det. Ja, det förstår jag. Mm. Ni får följa med till Stråk helt enkelt. Nu har vi behövt upp min love. Jag har bytt dimensionsskor och handen. Ja. Jag får alltså mat hem. Fokus här nu, det här är viktiga saker. Vad är det här? En present va? Så nu får den vara där för det här blir... Jag vet inte om jag avslutade min födelsedagsvlogg i, vad blir det, i onsdags. Men nu är det i alla fall lördag och idag ska jag ha min fest på Wall som Douglas hjälpt mig anordna. Och, men först så måste jag till Styleport och fixa håret. Sen ska vi åka och hämta lite ballonger. Sen ska jag hämta Josse och så ska vi fixa oss för kvällen. It's my birthday, I must spend my money. It's
my birthday, it's my birthday. I'ma spend my money. It's my birthday, it's my birthday. Fast du huvudpersonen. Ja, precis. Hej Katarina. Hej Lovisa. Tjena. Hej Lovisa. Tjena. Och gud vad här har vi alla ballongerna. Ja. Och allt ska ha plats. Ja, och jag undrar, var har ni bilarna nu? Precis i det här närmaste garaget. Alltså, du åker bara en rulltrappa, alltså rulltrappa ner till garaget. Och så står jag precis där. Är borta i södra. Ja. Men det var ett bra försök, darling. Ja, tack. Det var god. Vad sa du? Så, kör. Lovisa ska alltid ta allt i samma. Det brukar aldrig bli bra. Det brukar vara så. Kom runt den där. Det är som att köra bil där, Lovisa. Alltså, det här kommer gå fin i mark. Och sen är det de här. Hur många? Ja, det... ja, nej men på riktigt, jag skulle göra en... Ja, jag skulle göra en vlogg av hela min födelsedagsmiddag. Men jag glömde bort det. Så att vi börjar vloggen nu istället. Hej vloggen! Ebba, Kirran och Oline. Men vi ska i alla fall till Stråhoff och sen ska vi till Wall. Så, ni undrar nog varför jag står i badrummet, men jag hittar ingen annan bänk. Och jag tänkte avsluta den här vloggen nu. Det är måndag idag. Jag fyllde år i onsdags, jag firade i lördags. Jag glömde att filma på själva festen, men vi hade jättekul. Och nu tänkte jag visa vad jag fått. Jag fick väldigt mycket skor. Supersöta från Steve Madden, som ni ser, jag har hunnit använda dem lite. Från Puma, också hunnit använda. Från också Steve Madden. Lite kopia på Gucci, men superläckert tycker jag. Jag står på tå så man ser mig. Jag fick även de här sandalerna om man hade önskat mig. Supercool att vara. Supercool att vara. Ett par skitschyssta Levi's jeans. Levi's shorts. De har ni inte sett på än. Jag ska inviga dem i Båstad. Men jag fick lite annat som åter gott. De andra fick visa, fick den här tröjan, eller det är typ mer klänning, jag ska se om så ser den ut. Sen fick jag det här fina halsbandet av min bror och hans flickvän. Nu ska jag visa det ni faktiskt kanske har till och med väntat på. Ni vet ju att jag fick något från Gucci och det ligger i det här paketet. Så ser lådan ut, så det är som ni gissar en liten handväska. Om ni ser den här, och jag tänkte visa hur det ser ut. Jag var lite osäker, men jag bestämde mig för att behålla den. Den är väldigt svår att använda. Men jag tror att den kommer bli superfin till rätt look. Är du beredd här? Ta, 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 ta. Så här ser den ut. Okej, världens fulaste rosett, men det ska ju såklart vara en fin rosett där. Visst är den lite, den är liksom lite speciell. Det var i alla fall det jag tänkte visa av min födelsedag. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon, så får ni gärna subscriba. We party like it's everybody's birthday day.